Hej och välkomna till denna film som ska handla om det periodiska systemet och dess uppbyggnad. Något jag kan rekommendera förutom att ni tittar på periodiska systemet i era lärobok eller formelsamling är att ni går in på ptable.com. Ptable.com är ett interaktivt periodiskt system späckat med information om respektive grundämne. Och det ser ut så här. Här kan man se alla grundämnen i den här grundämnestabellen, eller det periodiska systemet. Det finns mycket information. Förutom att det är upplagt för sig som ett periodiskt system i en lärobok kan man också föra muspekaren över olika grundämnen och få mer information. Inte bara vilken klass den tillhör, till exempel natrium som har orange färg och tillhör alkymetallerna, utan man kan också se atomnummer, atommassan. Och ni ser här 281, och det är hur elektronerna befinner sig i den här atommodellen i skalen. Man kan dessutom klicka på olika grundämnen. Vi kan ta kalcium här till exempel. Klickar man här så skickas man till Wikipedia. Och där får man då lite mer information om kalcium och vad det är för någonting. Man kan också klicka på hela klasser, till exempel ädelgaserna. Och få en allmän information om vad en ädelgas är för någonting. Det finns mycket man kan göra här som man inte bara kan göra när man tittar på ett periodiskt system i en lärobok. Det jag tänkte jag ska gå igenom nu är det periodiska systemets uppbyggnad och varför de här sitter i den ordning de gör. Jag tänkte vi skulle börja med grupperna. Grupperna är de som går lodrätt. Här har vi grupp 1. Här har vi grupp 2. Och vi har grupp 3 och grupp 4 och så vidare. Alla de grundämnen som är systematiserade lodrätt ingår alltså i samma grupp. I grupp 1 finner ni alkalimetallerna. Och där finns det grundämnen såsom litium, natrium och kalium. Dessutom finns också vårt lättaste grundämne här, vätum, som inte är en alkalimetall. Gemensamt för dessa är alla att de har en valenselektron, det vill säga en elektron i det yttersta skalet. Grundämnena i grupp 1 har gemensamt också att de reagerar häftigt med vatten. Ju längre ner vi kommer i gruppen, desto häftigare blir också reaktionen. Och reaktionslösningen, det som blir kvar när man har låtit till exempel en bit natrium reagera med vatten, ger en basisk lösning. I grupp 2, som vi hittar här, hittar vi de alkaliska jordartsmetallerna. Där hittar vi grundämnen såsom magnesium och kalcium. Gemensamt för alla de här i grupp 2 är att de har två valenselektroner. Det ser ni här, vi har radium som har två valenselektroner, vi har strontium och vi har magnesium. Alla de har ju två stycken elektroner i det yttersta skalet. Från grupp 3 till nummer 12 här så har vi det som kallas för övergångsmetaller. Exempelvis så har vi nickel och silver och guld, järn, mangan, krom och så vidare. De här grupperna 3-12 har inte systemet att de är systematiserade efter hur många valenselektroner de har. Utan istället är de ordnade i antalet protoner, alltså atomnumret. Man kan också se att antalet skal, vi kommer prata om perioder sen, stämmer för de här. Men alltså, från grupp 3 till nummer 12 så är det en undantagsregel. Där har de inte en viss grupp på grund av ett antal valenselektroner. Så därför kallar man också ibland grupp 13, som ni hittar här, för grupp 3. För att alla i grupp 13 har 3 valenselektroner. Vi har aluminium, 3 valenselektroner och så vidare här ner. Grupp 4 hittar vi kända ämnen såsom kol och kisel och bly och tenn. Alla de här har 4 valenselektroner, alltså det vill säga 4 elektroner i yttersta skalet. I grupp 5 hittar vi ämnen såsom kväve och fosfor och arsenik. Alla de här har 5 valenselektroner, det vill säga 5 elektroner i yttersta skalet. I grupp 16 hittar vi syre och svavel, selen och så vidare. Och alla de här har 6 valenselektroner. I grupp 17, eller 7, som också kallas för halogener, så har de 7 valenselektroner. Vi har fluor och klor och jod som exempel. Det som
är lite gemensamt för de här i den här gruppen är, eftersom de har 7 valenselektroner, så de är reaktionsbenägna med grupp 1. Eftersom de uppfyller den här oktettregeln som jag pratade i filmen, som handlar om atomen och dess uppbyggnad. Så grupp nummer 1 och grupp nummer 7 reagerar väldigt väl med varandra. Vi har till exempel natrium här i grupp 1 som reagerar med klor i grupp 7, och då bildar de natriumklorid, det vill säga vanligt salt. Sista gruppen här är grupp nummer 18 eller 8. Gemensamt för de här är att förutom helium att de då har 8 stycken valenselektroner. Alla de här uppfyller den här oktettregeln, vilket gör att de är väldigt reaktionströga. Det betyder alltså att de kan förekomma som enskilda atomer ute i naturen. De vill inte bilda konstruktioner med andra atomer helt enkelt. Det här var våra grupper. Det periodiska systemet är också indelat i perioder, och det är det som går vågrätt på det här hållet. Vi har grupp, eller period 1 innehåller väte och helium. Period 2 litium, syre, kväve, kol. Period 3 natrium, magnesium, aluminium, klor och så vidare. Gemensamt för, eller det man kan se som indikation, är antalet skal. Ni ser att både väte och helium har bara, fyller bara upp K-skalet med elektroner. Och sen har vi grupp nummer 2 som fyller upp 2 stycken skal. Eller period 2. Och sen har vi period 3 som har 3 skal. Period 4, 5, 6, 7. Även övergångsmetallerna passar in i det här. Att de har i den perioden de är så många skal. Eller de fyller ut med elektroner. Det var det jag skulle säga. Tack för att ni tittade.